flanksteak och flapsteak, eller som vi i Sverige kallar dem, flankstek och flapsteak, är en del av kålappen som är en del på magpartiet, och de här musklerna sitter på yttersidan. Smaken på de här två detaljerna är ofta rätt så höga i köttsmak, tycker jag. Vad som skiljer dem så lite är fiberstorleken. Flapsteaken, som är den som är på intåg, är en större muskel med lite grövre fiber. Flanksteaken har vi sett tidigare är lite smalare fiber. Men båda är väldigt prisvärda detaljer som man kan lätt få tag i nu för tiden. Detaljerna är väldigt avlånga och platta, vilket gör det lätt att få till dem när man tillagar dem och får en jämn sluttemperatur. Jag brukar rekommendera att köra på dem hela som de är och sen i efterhand tranchera upp dem. När ni då har tillagat flappen eller flanken på ert favoritsätt och ska då tranchera upp den, så rekommenderar jag att man skär tvärs över fibrerna. De ser ni, de är likadana egentligen fibermässigt, och man kan inte misstag sig hur fibrerna går. Skär man längs med så kommer det bli en otroligt seg slutprodukt att tugga på. Så tvärs över, gärna i tunna skivor. Ett av mina favoritsätt att tillreda de här detaljerna på är rätt ner i glöden, utan några kryddor innan. För att få fram en otroligt härlig grillsmak så stoppar jag dem bara rakt ner på fin glödande kol. Låter dem ligga några minuter, sen vänder jag på dem några minuter till. Sen tar jag upp dem och där kryddar de med salt, peppar, olivolja, olika örter som passar för den dagen. Sen får de ligga och vila i 5-10 minuter och sen trancherar jag som jag visade tidigare.